Då har vi ytterligare en interpellation, nummer 4. Vem i regionstyrelsen leder och samordnar regionens råd i frågor om funktionsnedsättning och regionens pensionärsråd? Och interpellant är Fredrik Sjöstrand. Och jag frågar regionfullmäktige om interpellationen får ställas. Ja. Varsågod Fredrik Sjöstrand, Moderaterna. Tack så mycket, ordförande, och framförallt också tack till Margareta för svaret. Och börja med att säga att jag tror att du kommer, även om reglementet är lite som det är, så tror jag vi kommer att hitta en bra lösning på den här saken. Och jag tänkte inte i det, mitt debattenlägg fördjupa mig så mycket i det här formella, utan jag tänkte faktiskt ta upp den frågan, varför gjorde vi den här förflyttningen? Därför att det var ju så att under förra mandatperioden så låg de här två råden. RRFF står alltså för regionens råd för frågor om funktionsnedsättning. Och RPR står för regionens pensionärsråd. Så förra mandatperioden så låg det här under hälso- och sjukvårdsnämnden och beredningen för samverkan. Och där låg det på sätt och vis från början av mandatperioden ganska bra. Sen efter något år där så hände det någonting, och det var att landstinget blev med trafiknämnd. Och då började frågor om kollektivtrafik och leta sig in i de här råden. Och då var det ju lite knepigt, det är liksom mer formalistiskt. Men trafiknämndens ordförande var där och tjänstemän var där och pratade om de här frågorna på ett alldeles utmärkt sätt. Sen har vi ju då nu också fått en regionutvecklingsnämnd. Vi har tagit över frågor om samhällsplanering, vi har tagit frågor om kultur, vi har tagit om regional utveckling, näringslivsutveckling och så vidare. Och jag tror det är väldigt viktigt att man för även dialog med de här, att man för de här dialogen med de ideella organisationerna även inom de här områdena. Och det var ju det som var lite bakgrunden till att vi valde att flytta de här två råden från liksom hälso- och sjukvårdsnämnden över till regionstyrelsen, som ändå har ett mer samlat paraply över det hela. Och det är väl egentligen det som är det viktiga, det som möjligtvis gjorde att jag blev lite orolig när jag, gjorde att jag ställde den här interpellationen. För jag tror det, oavsett vem det är som sitter som ordförande, jag har fullt förtroende för de som sitter som ordförande, så tror jag också det är viktigt att man liksom har minnet av att agendan för de här råden kommer att vara mycket, mycket bredare. Vi från oppositionen försökte liksom möta upp det här genom att fylla de här råden med personer som kommer ur olika nämnder för att liksom få kopplingar tillbaka till de olika nämnderna. Vi lyckades sist och där, kan vi säga, inte alltid valberedningen gör som man tänker fullt ut. Men jag tycker tack ändå för svaret, och jag hoppas liksom att både att man kopplar ihop det bra på regionstyrelsen, men också man ser till att de frågor som diskuteras också kopplas tillbaka till de olika nämnderna beroende på vad är det för tema man pratar om. Och då är ordet begärt av Margareta Fransson, Miljöpartiet. Varsågod Margareta. Tack, jag måste faktiskt verkligen mena tack också för frågan, för jag tycker att det är en intressant och bra fråga. Och det är ju så att under den här perioden jag har suttit i fullmäktige och tittat 4 år bakåt, så har vi ju aldrig diskuterat den här typen av frågor tidigare. Så jag kan känna mig ganska lugn med att själva flytten gör ju att vi ändå lyfter upp både pensionärsrådsfrågorna och funktionshindersfrågorna. Och jag tror också att det här kan bli bra, den här flytten, för det handlar ju också om att möta upp, och de här två grupperna själva har ändå en önskemål om, och det blir väldigt breda frågor. Och jag vet att kollektivtrafiken är en sån, och jag vet att Göran är tilltalad redan kring det. Och jag vill också bara, när jag ändå står där uppe, understryka att de som är ordförande i respektive råd, jag har extremt stort förtroende för dem, och jag tycker också att det är väldigt spännande att vi har kompetens utifrån samråd men också kultur här, så att bredden blir ändå ganska så stor. Sen tycker jag också att det är bra att de ligger under regionstyrelsen, för att vi ska ju samordna inte bara det här utan väldigt många frågor. Så att jag har ändå en stor förhoppning om att det här kommer att ge ett väldigt bra resultat. Och vid behov så blir vi ändå i presidiet tilltalade eller tillkallade. Det beror ju på vilken typ av frågor det är. Och med det? Nej, jag behöver ingen replik. Nej. Och med det så var det tom på talarlistan, och jag frågar fullmäktige om vi kan anse debatten för avslutad. Kan vi också notera att interpellationen är ställd och besvarad? Ja.